Med utgångspunkt i Inger Aschengs utredning Vårt gemensamma ansvar från 2018 som beskriver utmaningarna för unga vuxna utan varken arbete eller studier vill vi ta ett nytt grepp kring att förbättra förutsättningarna för de som kallas UVAS. Mitt namn är Theresa Udren och jag är huvudprojektledare för Vi-projektet som budgetmässigt är det största ESF-projekt som beviljats i Västsverige under nuvarande programperiod. Vi-projektet som vi ju hellre vill se som en plattform för samverkan och ett paraply med palett av insatser än ett tidsbegränsat projekt. Det är ett gemensamt arbete mellan 19 kommuner, Sjuhärads kommunalförbund, Fyrbodals kommunalförbund, vuxenutbildningen i Borås, Kunskapsförbundet Väst, fem folkhögskolor, bara fyra regionägda, Högskolan Väst, Uppsala universitet, Rädda Barnen och Västra Götalandsregionen. Vi ska under två års tid erbjuda skräddarsydda och individanpassade utbildningar och insatser till tusen unga vuxna mellan 15 och 24 år som är eller riskerar att bli UVAS för att de ska hitta sin egen framtid genom studier eller praktik och närma sig ett arbete eller vidare studier. Projektet kallas Vi för att det är vi gemensamt som måste lösa detta i samverkan. Ingen aktör kan ensam skapa en långsiktigt hållbar lösning. Vår tids samhällsutmaningar är så komplexa att de måste lösas tillsammans med dem det berör. Detta är freds och utvecklingsforskaren Hans Abrahamssons ord. Vi projektet delar insikten om vikten av att göra synvändor och att arbeta på ett medskapande sätt för att hantera komplexa samhällsfrågor. Vi-projektet drivs under ledorden Äg din framtid och möten i ögonhöjd. Men vad innebär det att möta någon i ögonhöjd? Vad händer om jag i ett samtal utgår från inställningen och frågan Vad vill du lära mig? Utöver individanpassade kurser på folkhögskolorna och vuxenutbildningen stärks det lokala arbetet med målgrupperna i kommunerna genom ökat fokus på samverkan mellan berörda förvaltningar, kopplingar till vården, ett medskapande ledarskap och kompetensutveckling av personalen. När vi arbetar med lokala utmaningar i kommunerna så ser vi att vi måste ha med oss hela verksamheten och att frågorna spänner över flera förvaltningar. För långsiktigheten och för att möten i ögonhöjd verkligen ska få effekt så måste de organisatoriska förutsättningarna finnas vi projektet har flera delmål på organisations och samhällsnivå som handlar om samsyn, samverkan och rutiner för samverkan och att det ska finnas en kunskap hos alla parter om de ingående utbildningsformerna. Stora delar av det gemensamma metodutvecklingsarbetet kommer att kanaliseras genom kompetensutvecklingsinsatsen i projektet som vi kallar MSP den medskapande processen. Vår MSP når nästan 350 yrkesverksamma personer vid projektets partnerskap. Vi genomför fördjupad utbildning till facilitatorer som i sin tur leder lokala reflektionsgrupper. För att säkerställa relevansen och kopplingarna till målgruppen så har vi dessutom anställt unga UVAS-rådgivare som kommer att hjälpa till att bilda lokala UVAS-råd i kommunerna. Projektet gick in i genomförandefas den 1 augusti i år och vi ser redan nu utmaningar som vi verkligen behöver hålla fast vid och jobba ännu mer med. Det handlar om förebyggande insatser, det handlar om samverkan med vården och att verkligen nå de som står allra längst bort. Nå de som inte längre tror att de kan komma vidare. I spåren av covid-19 kommer vi om ett år att ha ännu fler som har varit utanför ännu längre än de vi möter idag. Dessutom, kommunernas aktivitetsansvar sträcker sig bara till 20 år och en utmaning idag är att erbjuda relevant stöd till de som är mellan 20 och 24 år gamla. Vi behöver utmana de strukturer som exkluderar och visa på vilken skillnad flexibilitet och individanpassat bemötande och insatser kan göra för att målgruppen Uvas ska inkluderas på riktigt. Detta är Vi-projektet. Ni hittar mer information på vår hemsida, sociala medier och i vårt nyhetsbrev. Titta gärna extra på sista sidan i den här presentationen som visar ett exempel på en deltagares resa. En deltagares resa genom Vi-projektet på väg mot att bli ägare av sin framtid.